Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt. Nu spelar jag Realm of the Mad God. Man ska åka in i olika världar och skjuta monster och sånt. Då får man XP och så går man upp i level och så. Och då får man mer liv. Så man klarar att döda mer monster som är svårare. Så. Vi går in i den här världen. Kanske bara för att det är den enda världen som finns. Men man går omkring så här. Där har vi något drops. Dåliga saker. En hornad drake. Oh, coil snake. Den kan vara ganska rolig. Där dog han. Jag drar ju små ormar med här. Var är katten? Här finns någon skattkista. Den där är bättre än den. Jag vet inte liv, jag fick en plötsligt. Öppna såna här. Öppna det. Mer sånt. Jag kan ta med den där också. Teleportera mig dit för snabbare komma till honade draken. De är inte så svåra. Wow, vad händer där? Ska vi rida lite? Ska vi gå hit? Där är den. Så får den min såna här. Den får ta i det nu tycker jag. Nu ska vi se vart vi ska gå nu då. Den till honad drake. Är det någon ent här inne? Yuppie, ent. De är roliga. Se om den dör snart. Fladdermöss. Fladdermöss. Liv. Det. Nu ska vi se vad jag fick. Ingen bra sak. Här kan jag kanske ta den där. Nu är en honad drake. Kom hit. Vart finns det något kul här? Den här var det inget kul. En lich. De är ganska svåra. Där var det någon monster. Katter. De är lätta. Det är fladdermöss också. Lägg lite sån. Katter.
företag. Det kommer såna där jäklar. Det är någon med lytchen. Sen går jag kasta den här över väggen. Pang. Vad som kan bra av den. Här borta. Sticker tillbaka hit. Så ska man få liv av fontänerna. Oj. Nu ska vi se. Här öppnar en ny värld. Här kanske det finns en rolig spårsnick. Den tar jag. Vi tar den. Skadar väldigt mycket här. Nej, inga roliga grejer. Där har vi någonting. Dit går vi till den. Den kan jag ta. Ingenting där. Här är en onödig drak. Den där ser jag. Där finns det någon. Nej, åt andra hållet. Här finns det en till honad drake. Följer efter de här. Kanske vi får mycket XP. Ska vi se vart allihopa går. Så här är det såna här. Ja, jag drack upp den. Jag slår den här. Jag får ingen XP av dem, så det är lika bra att inte slå på den. Vad ska vi slå på då? En ent här inne kanske? Hoppas jag får någon sån här drops av den. Säkert på en kanske. Jag vill ha den där. Så får jag inte dem. En coil snake, de kommer få djungelgrottor av. Jag ska, oh, det slog jag till micken. Så där ja. Nu ska jag till coil snake. Ah, slimes! Slimes! Första XP level grejen. Lalala. Det är det här också. Jag ska ha ett på mig typ. Jag går in till coilsnaken. Dags att avsluta det här avsnittet. Så vi ses i en annan video. Och hej då!